Den här episoden utspelar sig på det gamla goda 70-talet, långt innan apetier och europeer var uppfunnet. Men hur minns jag egentligen? Var allting så där jättebra? Eller? Låt oss titta in i klassrummet. Jaha, idag blir det prov. Men ni har väl inte läst på, som vanligt, kan jag tro. Är det någon som har några frågor? Ja, Yoda. Jo, magistern. Jag undrar vad det blir för lunch. Och så började vi skriva. Alltid under tystnad för att inte störa magister Andersson för mycket. Sen var det dags för rättning. Och visst använde magister Andersson rödpenna. Men det som var ännu viktigare för honom, ja, det var ju hammare och spik. Jaha, det blev precis lika dåligt resultat som jag trodde det skulle bli. Sprid dyngan. Så låg våra prov där på golvet, fulla med spikhål. Men trots alla magisterns fel och brister, han var i alla fall snabbast på skolan med att rätta prov.